Välkomna till vår julspecial. Vi har varit på Biltema och vi tänkte så här. Det kan vara kul med lite julklappstips nu inför 2 veckor kvar till julafton. Och vi har varit på Biltema. Det här är i alla fall våra julklappstips som vi har till er. Och vi har alltså haft 3 olika budgetar, eller man ska säga, 3 kategorier. Där vi köpte för 100 spänn. Vi har en för 500 och vi har en för 1000 lappen. Så vi har 3 paket var. Jag köpte tyvärr för mig. Jag köpte 4 till Mering. Jag vet inte varför. Vi har inte sett vad vi har liksom köpt. Vi har handlat vid olika tillfällen. Och nu är det dags för oss att visa. Och jag tänker att vi börjar med det billigaste paketet. Mm. Vem ska vi börja då? God jul, Sandy. Tack så mycket. Du sa att du har köpt vettiga paket. Ja, men alltså, ja. Jag tycker det. Jag tycker att det är helt... Du ser ut i mörkret och skruvar bil. Ja, det är sant faktiskt. Men alltså, ändå vettigt. Man har ju ändå nytta av det. Ja, verkligen. Jag har ju köpt en sån här innan, den har gått sönder. Du springer runt med dina kameralampor och grejer. Jag måste kolla om det funkar. Eller måste man... Är det så här som inte kommer... Har jag vet titta? Inte. Jag skulle ha köpt batterier. Ja. Fernande. Jo då, för fan. Nej. Vad dåligt. Men det var billigt. Det är sant. Nice. Jag kikade. Tack så mycket, min skulle... Varför så? Nej, bara prova om det var så här fast. I gimbal? Fast jag tror att om du skakar till en gång så... Fan, vänta, jag har batteri. Låt mig bara. Okej, jag hade faktiskt ingen... jag har ju AAA. Okej, min present till dig då. Vilken lång! Så att jag har rappat den med... det här är riktigt så här killiga paket. Är den antalig? Nej. Det är hårt. Vad tror du att det är? En magnet. Eller? Det är både och. Ja, exakt. Det är sån här som... Men det är magnet och sån här gripklo. Det är faktiskt bra. Den var lång också, och så är den böjbar. Ja, exakt. Titta. Det är magnetisk. Visst. Bra present. Faktiskt. Men jag tänker typ så här, jag vet inte, typ din farsa som skruvar. Men det kan vara bra, speciellt du vet den här memen som alla kör med 10 mm hylsan. Ja. Att den alltid försvinner. Nu är det i kromvandium kanske, men ändå, du har ju gripklon. Men alltså det är ju fortfarande bra, alltså, det kan, man kan till och med ha en till andra grejer. Ja, alltså. jag har ju inte en sån där. Du har inte den lika bra va? Nej, jag har inte det. Men jag har ju den där magnetpennan som jag använder som en sån teleskop. Ja, också från Biltema. Men den går inte att böja. Exakt. Och så fastnar de i allting. Så här. Exakt. Det kommer för sig den här också. Plus att den där har ju gripklon. Det fanns 2 olika varianter och jag visste, det var jättesvårt. För att den här har ju magnet och den andra har LED-belysning i änden. Fast det är också så här... Om man inte ser det, då kommer du inte se det med den här, eller? Nej, och jag tänker så här också. När det där batteriet går slut, vad gör man då? Då har du bytt det. Nej. Då har du en gripklo. Precis, så magnet det vara längre, tänker jag. Gött! Nej. Jaha, det där var våra 100. Vad kostade din procent? 100, tror jag. 100, min kostade 79 eller något sånt, 89. Okej. Okay. Snålt. Nu är vi på nästa kategori och det är 500. Vad sa du? De kan ligga här, så vi ser dem. Våra grejer. Så vi vet vad vi har fått. Ja, du tänker så här så att man ser vem som är bäst. Vem som är bäst på att köpa julklappar. Ja, det är inte jag. Då är det min mellandyra nu till dig här. Mellandyra? Ja. Jag vill bara lägga märke till min inslagning bara. Jag har liksom gjort den. Den är jättefin. Den här. Kolla här. Du har satt dubbelvikt. Försökt vikt den över. Det var inte så snyggt. Det kom förbi en gubbe vad han sa. Någonting sa, seriöst. Vad seriöst det blir. Eller vad seriöst det är, sa han. Och jag kom in så här och skulle packa mina grejer. Och då är det någon gubbe som ska packa in sån här strykbord. Mm. Ett strykbord. Stort. Ja, jättestort. Och så här, samtidigt som jag sitter och gör, alltså, jag verkligen gjorde jättefula baguette. Mm. Och så här skämdes för att han trodde att jag var seriös. Ja, skitsamma. Men nu kör vi. Jag ska inte dra ut på det här. Nej, det är en känsla att bara slita sönder någonting. Oh, jävlar, vad är det här? Steam cleaner. Visst. Alltså ändå när. Visst. Faktiskt vettigt. Ja, jag såg här bilstövlar, då tänkte jag direkt på dig. Vadå? Grillen, det var mycket fordon i bilderna. Men alltså vadå, hur funkar det här? Jag vet inte. Så här, våra julklappstips, det är så här, vi vet inte ens själva vad det är. Men ta upp den, jag vill se den där. Ja. Fan! Bra. Jag har ju precis städat efter en av mina katter som spytt på mattan. Har vi inget här? Här. Jo, men voilà. Det där är så här, vi kommer ju lösa upp bordet för att det är så jävla dåligt. Nej, det är bara vatten. Kolla här, munstycke. Man ser att det är så här Biltema molds. Ah. Är du hur? Ah. Så här formarna så är. Så dålig gjutning. Ah. Nej, var det sladd?
Vad trodde du det var? Batteri. Varför trodde du det? Jag vet inte, jag fick fan det. Kolla, många grejer. Du får till och med en liten... Jaha, det är säkert... Nu... Det är en massa. Det är ett barn. Det är också så jävla roligt med Biltema. De har ju aldrig instruktioner... Okej, de har instruktioner. Men det brukar alltid vara så här, så jävla basic så här. Ja, det här är en sån här. Och kan du, vet du inte hur man funkar? Typ en så här bromsluft. Då går det inte. Då, alltså du vet, det är ingen så här, så här gör man. Men här hade de faktiskt 900 watt. Du fick mycket effekt för pengarna då, vill jag säga. Du fick mycket effekt för pengarna. Yes, sen. Jag föredrar ju nästan att det ska vara man sätter den med sladd. Slippa, men slippa sitta och ladda. Du vet, när, och så i och för sig, när man inte har någonting av något annat. Du kommer ju aldrig köpa ett nytt batteri på Biltema liksom. Nej, de kommer ju inte sälja det här om 2 veckor typ. Nej. Nice, ändå vill jag påstå. Visst. Lång kabel, 4 meter. Var den där? Ja. Satan. Vi måste prova den här sen. Vi måste prova att plocka upp grejer också. Ja, det har du typ gjort hela tiden. Här, kolla en nöt. Kolla en julnöt. Fan, du har kommit med en sån här matchande tema här. Blått. Biltema. Biltema. Fan, jag har glömt. Jag har ju en till ganska billig present. Det är den här extra presenten. Ja, ta den. Ska vi ta den först? Då får du ta, då öppnar du 2 i rad. Ja, bara. Men du har ändå... Fått bättre paket, eller? Nej. Jaha, det här, meningen. Det här. Det här är också genomtänkt. Mm-hmm. Mm. Är det ett hån mot mig? Snittinslaget. Ändå, okej, okay, det var inte meningen att jag skulle se det. Kan man återanvända pappret nästa år om man får... Faktiskt. Smart. Merings topptipp. Är det en värmesits? Ja. Fan vad nice. Du tänker på att jag har lite värmeproblem i bilen? Ja, lite. Det här var riktigt pensionärs... Present. Faktiskt. Vad? Det är väl bra. Till någonting. Mering har alltså strul med termostaten. Ja. I BMWn. Den här E61 som vi köpte på KVD. Och då tänkte jag att Mering skulle, när han skulle komma hit så fick jag vänta i kanske 45 minuter. För Mering bara, jag måste tina upp bilen. Och tydligen jag fick så, inte bort isen från den. Den blir liksom varm när den står stilla. Men när du kör, då är den, alltså den värms inte upp. Nej, när du får fartvind så går den... Den står den riktigt länge så blir den... Det är inte helt varm, men den blir varmare. Och du bytte ju termostaten, men det var en annan termostat. Vad fanns det? 3 stycken, eller? Ja, 3. Tre en EGR, en vanlig, och sen en någon till värmepaketet. Ja. Så jag tänkte, fan, den här kanske påskyndar uppvärmningen, eller? Kanske. Yes. Men jag kom på en ny innebörd. Jag lägger den här över ratten. Så här, då får jag värme på händerna. Typ som så här mopeder i Italien. Exakt. Det är så här vindskydd. Exakt. Som ett täcke typ. Men vet du vad jag tänkte du skulle säga nu? För jag höll på att avbryta dig. Vindrutan. Lägg den vindrutan och värm upp isen. Ja, du tänker att man får sitta i bilen en stund så här. Nej, jag tänker att du lägger den ovanför. Utanpå. Ja. Men du, och sen går ut och startar bilen och drar igång. Du startar bilen, trycker in den här kontakten. Mm-hmm. Och sen så lägger du den över. Men och så låter den bara, det kommer gå snabbt mycket fortare. Men om jag lägger den på insidan mot rutan så går det fortare. Varför eftersom det räcker med att det lilla släpper mot rutan. Ja, sen, det är sant. Sen släpper jag allt. Annars sig. Skulle du smälta igenom. Ja. Och så mycket snö skulle du smälta bort allt. Sant. Din idé var bättre kanske. Men tics, det är bra ändå. Jag kan tänka mig att sitta lite på den. Typ. Extra matta. Du, det stod mellan den här, nu när du säger matta. Jag vill köpa en yogamatta åt dig så att du kunde sova så där som du brukar göra. Mering, älskar du att sova på golvet? Nej. Gör du väl? Men jag älskar att sova. Jag tänker så här också. Har du uppvärmda baksäten? Nej. Nej. Du tänker till mina passengers. Nu har du det. Vad kostar den? 159. Mm. Kan jag köpa en till och sätta i 480? Då har man, köper man 2, då har man stålsvärme på alla platser. Sant. Lyx. Det här är runt en röding, alltså en 500-ing. Också stor. Och stort och hårt, då vet man, det här är syndus. Är det tungt? Kolla. Tillräckligt. Tillräckligt för att det ska vara något kul. Medioker inslagning. Varför säger du så? Jag är ansträngd för mig. Undrar hur många kvadratmeter inslagspapper det går åt i Sverige varje jul. Ja, det måste vara mycket alltså. Man skulle ha företag som tillverkar det. Så öppnar man upp en månad per år. Ja. Gör papper och sen stänger man ner och tar ledigt. Ja, verkligen. Är du taggad? Ja. Är du taggad? Det är som fan. Har de det här på bilden? Ja. Shit, alltså det här är typ som jul när man var liten. Nej.
Sinnes! Det var inte länge sedan jag körde sån här. Det här var också lite så här för jag ville ha det. Vilken race här, alltså. Exakt vad jag tänkte. Ändå sinnes. Jag kommer inte ihåg vad det här kostade. Jag tror det kostade typ 399 eller något. Det var inte dyrt. Alltså, sen får vi väl se. Vad är det för bilar? McLaren och en Ferrari... Vad heter de där? Är det en... Nej, det är inte en så. Eller? Jag vet inte. Jag kan inte det. Vad är det för bil? McLaren och sen är det någon mer Ferrari-bil. Jag kommer inte ihåg vad de heter. LaFerrari kanske. Jag kommer inte ihåg. Skitsamt. Jo, men så kan jag mena. Kanske. Det här är också genomtänkt. Det är inte på batterier. Kommer du ihåg de här stora, tjocka, runda batterier? Dubbel A-batterier. Mm. Gånger typ 10. Kommer du ihåg de där tjocka batterierna? Ja. Gör du det? Ja, som är packen typ. Inte pack. Alltså det är som ett dubbel A-batteri fast större. Alltså jaha, mycket större. Ja. För det är typ så stort. Ja, typ. Ja. De är ju helt värdelösa. Ja. Det här är ju på el. Ja, men det har alla mina varit. Har du haft bilbanor på batterier? Nej, jag har inte. Jag har aldrig fått en sån här. Men min polare hade... Varsågod! Ja, den är lite till mig också, jag tänkte. Men, ser du inte loopsen också? Jag tänker vi ska prova att bygga den större. Hur? Sant. Ja, det där är också en perfekt liksom, julklapp för din brorsa eller din syster. Next category. Det är alltså... 1000 spänn, eller kring där i alla fall. Tack så mycket. Jag hoppas verkligen inte att vi har köpt samma grej, för det blir inte kul då. Alltså det har aldrig det hänt i din familj. Jag vet inte, vi brukar typ inte... Jo, vi har köpt men det var länge sedan. Jag har nog fått dubbelt någon gång. Nej, ska jag visa er min concern? Skrämmande lika. Okej, okay, vi öppnar med tillsammans, för det här är samma. Det här är samma. Vi provar. Är det inte det så är det ju... Jag kan se ganska omgående om det är samma. Det kan du vara i sådana fall. Jag tänker, är det inte det så är det bara en nice surprise. Men det är förmodligen samma. Okej, okay. Okay, 1, 2, 3. Ja! Åh, fy fan! Det låter inte nice! Vad sa du? Det låter inte nice! Jo! Jag tror att det här är typ årets present. Kan det inte vara det? Det känns som att det var typ 3 år sedan. Ja, men nu har du ju fått en ny grej. Nu kan de bli billiga igen. Nu har de liksom, i början var det kanske dyrt. Men också en till grej. Anledningen varför jag köpte den här. Vad tror du det är? Shit. Nej. Potatis. Nej. Varför? TikTok. Nej. Har du inte sett varmbåga? Jo, men använder de såna här då? Jag har sett folk med typ kastrull och en tentmätare bara. Nej, jag har bara sett folk med såna här. Jaha. Så jag tänkte att vi ska prova det här. Vi har ingen armbåge. Nej, men vi får ju ta en Nederländs. Men det blir ju inte en varmbåge. Värmlands. Det blir bara en bilvarm öl. Ja, men vadå? Det är väl samma sak som varmbåge. Men jag tror att grejen är väl att den är speciell. När den är varm? Ja. Att den är extra äcklig. För den är så sjukt stark. Okej. Okay. Och den blir inte lika äcklig när den är... Vänta. Det är 10,2% innan. Vänta, så du menar att den blir godare när den folk blir varm? Folk säger det. Nej. Jo, det finns ju inte helt jävla Facebook-forum. Jag trodde det här bara handlade om att folk ville göra det äckligare för sig själv. Nej, jag tror att det... Tror du? Jag trodde ju på riktigt att det var... Kolla här. Här, istället för glögg så gör de varmbåga här. Men alla andra säger här 55. Helt annan arom på 70. Men alltså, vadå? Så det är ju för att det är godare? Eller driver folk? Bara. Det är det jag aldrig provat. Ni som har provat, vi måste typ prova. Vi måste prova. Någon gång måste vi prova. Ja. Men ja, vi har... Vad heter det här ens? Jag vet inte hur man uttalar det här. Det står i alla fall... Varmbågavärmare. Ja, exakt. Great minds think alike. Det var ju tråkigt att det var samma present. Medan vår ångtvätt värmer sig här så tänker jag att vi har ingen arbåga, men vi har en Norrlands guld. Det är jobbigt för att den är ganska... Ja, den känns god. Ja, exakt. Åh, oh, vad god den känns. jag måste kolla i. Gött. Jag tänker att vi provar att göra en fake varmbåge. Nu kommer folk säkert lyncha oss för att vi inte har en armbåge. Men... Ja, de öppnar ju och stoppar termometern i. Oj, jävlar, den är så här hux med den, kolla. Får jag känna på den? Helt ok. Det här är lite... Ja. Och såna här lappar. Ja, direkt så här. Okej, då börjar man lägger ner den här så här då. Wow! Oj, jävlar, så. 55. 55 grader, är det 55 man ska ha? Mm. Och det är touch, det är ju ändå coolt. E3, hallå, den är ju redan error här.
eller? Vad är det här för skit? Quality. E3. Inget vatten. Okej, okay, det var alltså inte fel på den. Det var fel på oss. Förlåt Biltema. Behövs det mer vatten? 55 grader. Ja. Det är 20 grader nu, 21. Och den ökar ganska fort. Gör den det? Kolla. Mer vatten. Ja. Alltså, den börjar flyta nu bara för att det är, liksom, det är bra att vi drack lite så att det inte spilldes. Mm. Mm. Kanske lite till. Nu flyter den mer. Och där ser ni. Det är... Det ökar ganska fort alltså. Vi är uppe i snart 30 grader. Mm. Då står det, alltså en 54, det är hur många alltså, minuter det är kvar, eller sekunder det är kvar. Ja, man kan ställa timer, jag bara. Ja. Okej, okay, medan den här värms upp då, ska vi prova, är den där klar eller? Det tror jag. Så in i helvete. Vad ska vi göra rent då? Vilket munstycke har du satt på ens? Det största. Det är alltid bäst. Kör den där då. Jävlar! Ja. Hör du inget smutsigt? Toaborste! Jag skojar. Den här är varm. 51 grader. Känn! Shit. Men det måste nu är det en liten kastrull i för sig, men det går ju fort alltså. Vad håller vi på med? Alltså, den här är tilltalande. Du måste ju provköra det. Det är en pissar. Okej, grön lampa är klar alltså. Alltså temperaturmässigt tror jag. Precis. Hur länge ska man ha den så här då? Nu måste man ju ha tempmätare på den där. Men bärsen borde ju vara varm, det är så lite öl. Eller hur? Det är en så liten kastrull också. Yeah. Du, jag har inte ens tänkt på det. Pajar vi bordet nu? Kanske. Nej. 55 grader. Julia, titta inte på det här. Ja, men vad fan, jag tror det där är fit for fight. Ska vi stänga av den då? Ja. Så jag hämtar två glas. Så att det inte blir kallt. Vill du att jag förvärmer glasen? Vad mycket skum. Du får botten. Ja, tack. Jag får mest på botten. Åh, den är varm. Det här är så äckligt. Skål. Skål. Vi kan inte dricka det. Det är för varmt med dig. Det smakar typ sötare. Eller det var fan inte så illa som jag trodde. Nej, det är sötare än öl. Ja, det är det. Det är mer läsk. Det är mer lent. Det är mer så gluggigt. Eller det här var glugg. Jag lyfte en gång. Mm. Jag kände exakt samma. Åh, oh, fy fan. Det här var ju. Jag röste. Ja. Den är typ söt. Den är så karamellig. Eller hur? Jag vet inte. Ja, men smaka. Jag fattar vad du menar. Vet du vad det värsta är? Det smakar inte Coca-Cola. Nej, nej, nej. Jag märker det. När man andas in. Ja, exakt. Det är så här varm unga. Exakt. Fy fan. Det där var skitjobbigt att dricka. Nej, det var inget gott då. Ja, men den växer på mig. Det där var inte så gott. Fan. Men jag har druckit värre saker. Har du? Vad fan har du druckit? Ja, men alltså, sprit. Ja. Alltså. Ja. Det här var näst. Eller alltså, det där var inte näst. Det var snabbt faktiskt. Oväntat, när man fick fart. Hallå. Fan, jag tror vi kan rekommend. Har du vad kostar den? 799. 799 eller 899. Ja. Nej. Helt okej. Vi måste prova att göra kött på det här. Okej. Ska bara städa lite. Smidigt. Are you ready, my friend? Problemet nu, din bil är längre än min. Okej, din är ju lättare än min. Här är vi. Kolla! Carbon fiber! Carbon fiber! Ett. Två, tre. Fettigt! Man får starta om från mål då, om man kör av. Åh, jävlar! Men du har ju för fan sån där! Hallå, det räcker! Men jag kör ju på hinderspåret, Sandy. Så det har ju inte med det att göra. Det är fusk. Ja, men vi byter ju ändå sen. Attackerar ju nu. Hörru! Hallå! Du är ingen bra på det här. Nej. Åh! Jag är fastnat för fan. Ja, jag körde av igen. Hallå! Du är på min bana, eller? Nej, du är inte i spåret. Klicka i den. Den dör ju där. Helvete. Alltså, du är så sjukt dålig. Okej, kan du prova den där? Ja.
ska bara ta mina varv. Jag har inte ens ett varv. Ja, men jag har aldrig kommit dit. Du måste ju gasa på i... Nu är jag uppe på 13. Hallå! Penalty. Men jag är inte klar. Nej, men det spelar ingen roll. Vad sa du? Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Jag har ju kört 13 varv. Du ska köra 9 varv. Sådär, ja. Nu kan vi köra. Okej, ja, vi börjar om. Klara. Färdiga. Jag glömde hur värdelöst det här var. Men jag kommer ju aldrig förbi den prova där. Prova din bil. Din magnet är lite sämre. Prova min bil. Oj, jävlar vad mycket bättre den här var. Oj, fan vad mycket bättre den här var. Där håller jag fullt. Ja, jag vet. Så där har jag varit hela tiden. Innan framhjul ligger inte på. Kul. Givande. Det var kul i 2 sekunder. Är du med? 1, 2, 3. Nej, det är ju något fel med det. Nej, vad? Ska jag fucka på sista varvet? Jaha, det var våra presenter. Kokgrejen. Mm. Jaha. Många öl kommer värmas med den. Nej. Nah. Tack som fan för att ni tittade och det låter som att vi är så jävla sponsrade. Vi är absolut inte sponsrade av Biltema. Jag tror ni märker det också för vi sågar ju typ 99% av produkten. Men sanningen är ju att Biltema är jävligt smidigt också på sina sätt. De har lite av varje. Ja, exakt. Vi hatar ju inte Biltema alls. Mycket bra grejer finns också. Men kommentera gärna om ni har någon julklappstips till någon som är bilintresserad. Det vore kul att veta. Så kan andra få nytta av dina tips. Puss på er. Hörs hej. Hörs hej. God jul. God jul.